Vi vet väl att dörrarna stängs inifrån. Eller hur? Det var kul igår, eller hur? Vad hände egentligen igår? Jag kommer inte ihåg. Du vet väl att dörrarna stängs inifrån, eller hur? Jag är en kishi. Ragnarök. Resonant scream. Jag vet inte hur man ska hantera det där. Kom inte närmare. Jag vet inte. Iväg med dig, din jävel. Bort mig. Jag vill inte ha med dig att göra. Ragnarök. Hjälp mig. Medusa. Jag klarar inte av det här. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är ingen kishin än. Jag kan inte hantera det här. Är det så enkelt? Ska jag bara döda dem? Då så. Ska jag leka med hennes hår också? Dra fingrarna igenom det. Om det är så enkelt så.